Vad händer YouTube? Varmt välkomna till den absolut sista videon som kommer spelas in med min Asus bärbara pissdator som alltid kraschar så fort jag försöker spela in någonting viktigt. I den här videon så tänkte jag faktiskt ha en liten unboxing. Jag tänkte öppna min nya dator som äntligen har kommit efter 2 veckor. Och Emily är ju mest glad av alla. Speciellt att jag ska få en ny skärm och lite mer saker. Oj jävlar, här kom posten också, jävlar. Fick ni se när jag får post, kul. Men vi kör igång och vi börjar med att öppna datorn, det är det allra viktigaste. Och här har vi lådan hörni. Här har vi lådan och jag är så sjukt taggad på att få öppna den här. Och dessutom få sälja min laptop. Så om det är någon som vill köpa en laptop så säljer jag den. Och om ni undrar vad det är som låter så är det Emily som håller på att spöa skiten i vår hund. Svär. Hon är djurmisshandlare. Den bara luktar gott. Fy fan vad jag är taggad på det här alltså. Och här är alla komponenter, extra komponenter till, jag vet inte allt. Det är alla manualer till allting som ligger i den här lilla burken. Och vi fick godis dessutom. En pingvin, citrusstång. Ja! Det fick vi älskling. Och här är den. Nya gamla Bettan. Nya lilla fina gamla Bettan. Och den väger faktiskt ganska lite för att vara en dator tycker jag. Sist jag hade en stationär dator så var jag, gammal kan jag varit, 18. Och den vägde fan multum alltså. Där är den. Emily ser jätteglad ut just nu. Hon tittar på den med kärlek. Här är den alltså, nya datorn. Lådan som den ligger i är en Fractal Design Define R4. Jag gick på R4 istället för R5 för att spara lite 100 lappar. Så stor skillnad är det inte. Så här ser den ut. Åh, du är så vacker. Åh, du är så vacker. Ja, du är också Emily. Och det där är fan det bästa, ta bort plasten från den. Vi öppnar upp luckan, ser. Fucking vacker alltså, åh. Okej, okay, men det kanske är lite högt upp. Jag ska vrida ner kameran lite åt där så att ni ser. Sådär, jäklar. Ja, det är datorn. Jag ska öppna upp den också så att ni får se inuti den vad det är för någonting. Okej okay, hörni, nu jäklar ska ni få se på grejer här. Här har vi inuti allting, jag vet inte om ni syns så jäkla bra, det är lite mörkt kanske. Men, till att börja med har vi ett moderkort där bak. Det är ett Asus Z170 PA, PATX. Det är den nya moderkorten till de nya Skylake-processorerna. Processorn är som sagt en Skylake i7. Och ovanpå så har vi ett kylare till den, Be Quiet Pure Rock, också för att spara lite pengar. Vi har 2 DDR-minnen, 16 gig. Vad är det, 2144 hertz tror jag, 33, 2133 hertz. Vi har ett EVGA GeForce GTX 970, 4 GB. Om jag tar och kikar också på vad det här är för någonting. Vad mer har vi? Vi har en SSD som ligger där. Och vi har en hårddisk på 1 TB. Och till sist har vi nätagget. Som är 700 watt där nere. Förlåt, sitter och filmar helt fel. Det är inte lätt att filma och titta bakåt och förklara samtidigt vad det är för någonting. Nej, men den här datorn ska nog palla det mesta. Så det ska bli skitkul att börja spela och spela in saker på den. Så där har ni den, nya datorn är här. Jag ska bara koppla in den och jag ska spela in klart allting som jag har, eller redigera klart allting jag har liggande på den datorn just nu. Det är 1 avsnitt FIFA och den här videon. Sen så är det dags att köra igång med den nya datorn och bara använda den. Slänga ut den datorn på blocket. Och nu ska vi ta en titt på den andra nya. En riktig FPS-skärm som jag alltid velat haft. Och här har vi den. Det är en Asus. Jag älskar Asus. Jag har min andra skärm också Asus. 144 Hz dator.
Jag vet inte om jag behöver säga, det är en VG248. Vet ni det? Och nu ska vi öppna upp den också. Så jag är så sjukt laddad för det här, alltså. Nu jävlar. För er som undrar så är jag från och med nu singel. Troligtvis. Inte, i alla fall om inte så lång tid kommer jag vara singel. Vad sa du, älskling? Ja. Emilia berättade att hon ska sticka till Bali och rädda sköldpaddor istället för att vara med mig. Först och främst, sladdarna. Kul att ha dem. Vi fick en AUX-kabel. Vad ska jag med det till? Okay. Elkabel. Broschyrer. Och ska man med en installationsprogram till? Va? Ja, nu kommer jag med min frukost också. Du kan gå förbi. Man ser bara rumpan. Det är bra grejer också. Vi har en fot. Som ser väldigt spacad ut. Men nu kommer vi till det viktiga. Själva maskinen. Själva skärmen. Och det är så mycket skyddsgrejer. Och det är jag för sig jävligt glad för. Jag hade inte varit skyddsgrejer så hade allting varit förstört redan. Jävla posten som säkert inte kan hantera såna här saker. Och vi plockar upp den. Jävlar, den väger ingenting alltså, jämfört med min andra skärm. Där har ni den, hörni. Nu åker skyddsmaterialet av här. Oh. Boom! Där är den, nya skärmen. 144 Hz är det. Nu ska jag panga HS på CS, kan jag lova er. Ja, det är så sjukt nice. Jag är så jäkla taggad och jag kommer leva i celibat. Min flickvän kommer inte se av, hon kommer se mig sitta här, men inte mer än det. Okej, så där pojkar och flickor, det var videon och jag hoppas att ni kommer njuta av min dator lika mycket som jag. Nej, kanske inte lika mycket som jag kommer njuta av den, men jag kommer få mycket bättre kvalitet på både ljud, videoklippen och jag kommer förhoppningsvis inte ha lika mycket problem med kraschade filer och liknande som jag hade på den förra datorn. Ja, men som sagt, jag kommer berätta den här första videon med nya datorn kommer upp. Och vi kommer dessutom börja spela in mycket, mycket mer annat. Vi kommer spela in Rocket League, vi kommer spela in CS, vi kommer spela in alla spel som finns i hela världen och inte ha någon tid över till våran flicka. Okej, men tusen tack för att ni tittade. Glöm inte att droppa en like om ni gillade vad ni såg. Glöm heller inte att dela klippet. Jag hade uppskattat fruktansvärt mycket. Glöm inte, följ mig på Twitter och Instagram. Och till slut, om du inte prenumererar, prenumerera nu. Vi är snart uppe i 600. Det kanske är 600 när videon kommer upp. Det tror jag inte i och för sig. Vi var 592. Sista kollade och det var för en timme sedan typ. Men glöm inte prenumerera, så ska vi ha en speciell liten Q&A på 600 där tanten där borta ska få vara med och ni ska få fråga henne allt möjligt och hon måste svara på allt. Men tusen tack för att ni tittade, så syns vi i nästa video. Peace! Och det är ett